Jag har försovit sig varenda dag. Idag är inget undantag. Men vad gör det imorgon? Vad gör det jag? För vi har varandra. Vad skulle hänt om vi aldrig bestämt oss att starta teater som inte vad jag skulle göra utan er? Vet inte vad jag skulle göra utan er. Ebba planerar ett trevligt och fixar. Tjafsar nu vi är i en stund. Du är vår trygga punkt. Hoppas att du vet att vi älskar dig också. Vem är sonen av Säffle Operan? Och du tjafsar med Ebba en stund. Vem letar efter snusen när vi andra springer? Jo, det är Niklas Kinnen. Vad skulle hänt om vi aldrig bestämt oss att starta teater på? Vet inte vad jag skulle göra utan er. Vet inte vad jag skulle göra utan er. Anton han klappar varje hund han ser och skulle gärna klappa en björn. När bonkan körde från han på E4 skrek han helvetes jävla. Bonkan har lagat sin gröt till oss alla och hennes trosor är överallt. Hon kör överallt och fika och ser till att varje droppe kaffe tar slut. Vad skulle hända om vi aldrig bestämt oss för att starta teatergång? Vet inte vad jag skulle göra utan er. Vet inte vad jag skulle göra utan er. Någon som liknar din pappa är Ronja. De går precis likadan. Vi tar den en till. Okej. Jag måste ta till. Någon som liknar sin pappa är Ronja. De går precis likadant. Hon stressar mest av alla. Men det är lugnt. Det löser sig ändå. Nils Karlsson Häppling försvinner ibland då. Vi är stått och hålla koll. Försvinner du till Stockholm? Ja, vi fan. Hur ska du klara dig? Hur ska vi klara oss? Hur ska vi klara oss? Vad skulle hänt om vi aldrig bestämt oss att starta teaterbom? Vet inte vad jag skulle göra utan er. Vet inte vad jag skulle göra utan er. Vad skulle hänt om vi aldrig bestämt oss att starta teaterbom? Vet inte vad jag skulle göra utan mig. Vet inte vad jag skulle göra utan oss.